allihopa, Staffan Ernestam här. Välkomna till restaurang Stå här i Örebro. Här har jag min första digitala konstutställning. Vad måste man hitta på i dessa mörka tider när allting är inställt? Jo, man måste tänka lite utanför boxen. Och jag tror vi har gjort det. Vi har gjort en utställning här som heter Mellan Walden Woods och Tröstlösa. Jag tycker det är jättespännande och jag hoppas att ni ska tycka om det. Det är en blandning av akrylmålningar och grafiska blad. Välkomna till utställningen och god jul på er allihopa. Allt fri.